här är ju ett litet test. Bara för att se hur det blir. Om jag spelar in medan jag går. Jag har nu satt upp mobilen på stativet där jag egentligen skulle ha haft 360-kameran. Men tyvärr så blev det en liten konflikt. En uppdaterad app förväntade sig också ett uppdaterad firmware. Vilket gjorde att kameran vägrar samarbeta efter det. Och jag har inte Windows på min dator. Och jag kan inte uppdatera firmware just nu. Jag hoppas jag stöter på någon med en sån dator. Men det här testet är egentligen mest för att se hur mycket det skakar för er. Och av det lilla jag kan se genom skärmen just nu är det att det skakar väldigt, väldigt mycket. Så jag tror inte jag kommer lägga ut såna här videos. Om det inte visar sig att YouTubes stabiliseringsfunktion funkar väldigt bra. Jag kanske gör ett test och lägger upp den här i två versioner så får vi se om det funkar. Det är också spännande att höra om huruvida ljudet blir. Jag är inte så jättelångt bort från mikrofonen nu när jag pratar. Men det är ju lite småljud runt omkring mig. Man hör vägen som bara är 50 meter uppåt dit. Det måste vara något slags skjutfält här i borten. Man hör hur det smäller. Och det förtar ju lite grann det vackra fågelkvittret annars. Det är en härlig, det här är ett litet naturreservat. Ett långsmalt. Jag tror att det heter Ystad Sandskog. Så, ja. Det hade varit trevligt att campa. Nu är det lite oklart hur man får göra det. Och nu ser det ut att det kommer en cykel bakom mig, så jag får gå lite åt sidan. Det var ju tur att ha en backspegel. Jo, det står nämligen på skylten när man passerade in naturreservatet att man inte får tälta. Då är frågan, vad är andemeningen med det? Om jag slänger upp min hängmatta så vet jag inte riktigt om det är att tälta. Om andemeningen är att man inte ska bryta saker som är på marken så då är ju det i enhet med det. Men om det istället är att man inte ska vara här på nätterna och störa djurlivet. Ja, då är det ju lite kurigare. Jag kanske ska ta reda på det någonstans. Eller om ni vet kanske. Annars får jag väl ringa någon länsstyrelse. Om någon som vet. Ja, det var och lite rabblande för att vara ett test. Så, ja. Håll en se om jag har lagt upp det här. Om ni gillar såna här walk and talks video så tryck gärna på like. Om ni inte prenumererar så gör gärna det. Och om det är saker ni undrar vad som händer med mig och min vandring, skriv gärna en kommentar så ska jag se om jag kan ge svar på det sen framöver. Tills dess, stay open!